Fåret är ett av människans äldsta husdjur. Redan för flera tusen år sedan hade människorna tamfår. Och det är just om får och om allt vad fåren ger oss som den här filmen ska handla om. Fåren går ute i hagarna både dag och natt, från våren till hösten. Tackan och lammet känner igen varandra på utseendet, lukten och på lätet. När fåren låter säger vi att de bräker. Vi människor lärde oss tidigt att ta hand om allt vi får från fåren. Och det gör inte ont när man klipper fåren. Det är ju hårstrån när man klipper. Av ullen kan man göra tyger och kläder och fina arbeten. Garn och tyg av ull kallas ylle. Ylle värmer skönt. Fåren ger oss också kött och mjölk. I Sverige dricker vi sällan fårmjölk, men det gör man i många andra länder. Tänk vad mycket man får av får.